vissa av er fattar ju, eller ni har ju läst titeln så ni fattar ju nu, men jag ska hämta lastbilen. Äntligen, alltså som jag har väntat på den. Det är helt sinnessjukt. Och jag är så exalterad. Sen är det ju, det är min födelsedag också, så det blir ju världens bästa present. Och jag har dragit med Daddy också, som agerar buss och... Ja, ska vara moraliskt stöd. För det är så här, vet ni, när man ska få någonting nytt. Alltså det är så här, ni vet ju hur det känns. Man blir så här... Så känns det. Grejen är som så här, det är ju liksom inte helt självklart det här med lastbilen. För så mycket som jag har drömt om att få en lastbil eller ha möjlighet att köpa en lastbil och sen... Kan man göra det nu? Alltså det är ni, jag tror inte ni förstår. Som det är nu så har jag inte haft en transport, jag har inte haft en lastbil, jag har inte haft någonting. Utan jag har fått åka på tävlingar med min tränare och sådär. När jag har haft möjlighet att följa med. De har varit jätteschyssta och ställt upp, så det är det. Men det är så skönt att kunna ha sitt eget. Och det är ju Horse Partner som jag har fått den här chansen tillsammans med, som är med och sponsrar mig. Så att det är helt fantastiskt. Så att ja, ni kommer få hänga med mig nu när jag hämtar upp den. Pappa, har du några ord att säga? Ja, det är ju jätteroligt. Som sagt, det är ju en present som passar bra med födelsedagen idag ju. Ja. Så det är ju en av drömmarna som slår in för idag då. Det kan ju vara världens bästa födelsedagspresent. Sen fick jag ju en fin present av Erik Mås också, den var också fin. Ja, men... får vi inte glömma. Nej. Men den här är kanske snyggt bättre. Ja, ni får hänga med. Inte min, men snygg. Åh, jag ser nosen på den. The nose. Alltså den står där inne. Där inne. Står den. Nej, det kan inte vara den. Jo, det är den. Åh, herregud. Hej. Hej. Hej, Mange. Här har vi Annika. Hej. Hej. Grattis. Tack så jättemycket. Hej. Idag fyller jag år ju. Kan ni gissa vad jag fyller? 22. 17. Det ser ju inte dag eller ut alltså. Nej. Jag dör. Ja, men du kan inte gå in och titta på den. Alltså där står den ju. Jaha, för nu är det bakåtvänd. Har ni satt upp ballonger? Du fyller år idag va? Nej. Ja, det är helt galet. Ja, du har ju inte sett den live. Jag har inte sett den. Dåliga bilder. Det är ingenting, det här är ju... Alltså... Jag har inte sett något liknande. Fan vad stor den är, den såg inte så stor ut. Kolla vad ni har gjort. Alltså så söt, alltså jag dör. Öppna, kolla. Alltså ja, pappa, du får ta den här. Alltså den här, det var ju exakt den här färgen som jag ville ha ju, som du tänkte. Men jag måste sitta på förra rörelse. Jag berättar. Alltså shit, vad sjukt! Det var länge som jag såg ändå så här glad. Oj, oj! Den här matchar jag också! Jävlar! Det får vi vända. Alltså det är helt sinnesfullt. Så det kameran! Kamera där också. Ja, klart. Det är GPSen. Det är GPSen, det är kameran. Mm. Kameran startar du. Så att du ser. Alltså, oj, oj, oj. Alltså, ni utrustar ju dem med allt. Det är en ny bil. Det ska vara allt. Ska... Så kommer det en bra låt också. Det är smiley till mig. Det är helt dåligt. Fy fasen, vad fin. Alltså det är så rejäl. På något sätt. Mm. Men det är det viktigaste. Det är roligt. Det är roligt. Klara. Stora dörren. I KB. Det är yrkeskörningen. Det är det. Ja. Här. Ja, men okej. Okay. Börja
lyfta den uppåt. Ja, släpp upp. Den kommer. Ja. Såja. Åh, oh, vad snyggt ljus. Just, vi valde i samma färg inuti hästället innan. Ja, liknande färg. Och neråt, eller? Ja. Ja. Här nu. Och sen var det. Alla. It's your birthday. Fyller man år så fyller man år. Ja. Packa på dig lite grejer också. Alltså skämtar ni? Balloons. Alltså kom jag på. Jag har så skit mycket mer. Alltså skämtar med mig. Alltså, fy fasen, det var snyggt. Åh, min gulle. Åh, kolla. Och stickstarna, livar. Hela du exploderar, Johanna. Alltså, ju. Alltså, hur mycket har ni gjort egentligen? Det ska väl vara roligt att fylla om. Ska vi skjuta den, eller? Ska du det här är min bästa födelsedag ever, eller? Det är helt sinnessjukt, alltså. Fy fasen vad glad jag blir. Nu skitar jag ner den. Ja, men det är ju meningen. Den ska ju spåna sen. Jag vet. Och hur öppnar jag den här så här? Du drar honom framåt så. Alltså. Så. Så, ja. Och sen bara så. Alltså, kolla hur detta. Alltså, ljuset är så snyggt. Ja. Alltså, med det blåa och det är så här öppet och... Och så kan du ju välja också, som den lampan där är så jäkla bra om det är mörkt ut och du ska lasta. Ja. Då kan du tända bara den om du vill. Så går ju den ut. Ja, vilken strajpning alltså. Det blev bra, va? Det blev snyggt när vi gjorde med krom också, mot färgen. Alltså det var giriga. Det var helt... Men... ja, får jag åka upp och kolla? Ja! Det är jättebra. Alltså ni fattar inte hur det känns att hoppa in i sin bil så här. Helt ny, det bara luktar så här. Ja, ni vet som nya bilar gör, och den är så sjukt fin så att det är helt stört alltså. Jag har precis lämnat och kört ifrån Horse Partner nu och gjort den första turen, och den ligger så bra på vägen. Det känns typ inte som att du kör en hästlastbil. Det känns som att du kör, ja jag vet inte. Alltså en riktigt bra bil, så här skön komfort, och i den här bilen här är liksom allt. Det ni ska få se lite granna, visa lite granna hur det ser ut här inne. Jag fick ju välja inredning helt själv. Så jag valde ljus inredning i läder såklart. Och den här är ju rätt så utrustad med typ allt som man behöver. Och så här har vi ju både, oj. Vi har kamera till hästlastbilen. Där. Och då kan du se hästarna där, och man kan se när man backar såklart. Och här är ju allt, precis som i en vanlig bil. Man kan ha på media, och man kan ha sin Spotify, typ sin Bluetooth. Men typ här. Så ska jag sitta och så bara. Nej, men det är som sagt helt magiskt, är det. Den är så extremt fin så att det, jag vet inte vad jag ska bli av. Men jag stänger av här, sen tänkte jag gå bak och så visar jag er lite granna hur den ser ut. Men nu har ni sett här, och jag valde faktiskt två säten, så här är inte tre säten. Och inte fem, utan jag valde istället att få en större hästdel. Så att det blir mycket utrymme där bak, så man kan packa med sig en massa grejer om man vill. Och sen så är det så här att
Det är inte så många som hänger med mig på tävling. Dels så vill jag inte ha med så många när jag åker på tävling, så jag behöver inte hur många sitsar som helst. Har jag någon med mig så är det en groom. Annars så är jag alltid FG och Issa, alltså min tränare, på, med på tävlingar. Så vi hoppar ut. Och ska jag... Alltså titta på färgen. Alltså är den inte perfekt? Och som baksidan. Valde såklart allting i spegelblankt. Man måste ju se vem det är som kommer. Alltså bakom. Grejen att det regnar som ni ser. Så jag tänker att vi ska inte öppna rampen och sånt. Ni vet hur man är med nya grejer. Man vill ju inte det. Oj. Och sådär. Ta-ta! Oj, så här ser det ut. Jag kan öppna dörren så att den blir lite ljust. Så här kommer ni in. Och här inne bor hästarna. Och här, de, ja det var ju som de hade gjort till mig här innan när jag kom. Jag fick ju en chock. Det var ballonger och det var tecken och det är liksom schabrak och det är biobiljetter och det, ja. Men här har jag också valt färgen själv. Skitfin. Ljus färg. Och här står de ju jättebrett och bra och sådär. Samma här. Och de åker ju så bra här. Det är ju kuddar överallt och här är jättebra förvaring här uppe. Med massor av förvaring. Alltså det är svårt att se här, men det är liksom enormt och den går liksom hela vägen förbi och så till nästa lucka. Och bra fläck och allting. Ni skulle egentligen sett när jag tände lamporna, för det är så snygga lampor. Så här. Och så lite krokar. Och vi ska sätta upp mer krokar och så sen när jag ska inreda den här lite. Men just nu så är det det. Sen är, alltså, det är så mycket bra grejer. Till exempel den här lampan. Tänder du den så tänds den lampa. Nu ser jag, man ser ju det nu. Där du kan se ut den liksom rikta strålkastaren om du står här och gör vid hästen. Och ja. Nej, så att, ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska säga. Jag är så jäkla glad för den här, så att det finns liksom inte ord att beskriva ens. Så, ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att få hänga med när jag hämtade den här. Och ni kan väl skriva och kommentera vad ni tyckte om lastbilen. Om ni tycker att den är fin, att ni, om ni tyckte jag valde rätt färg och sådär. Det var kul att veta vad ni också tycker om. Så, ja, det finns inte så mycket mer att säga. Kom så länge. Mwah!